En kirurg måste kunna operera och en kardiolog måste kunna hjärtat. Och en allmänläkare måste kunna sina patienter. Och mitt verktyg för det är bara kontinuiteten. Så jag vill ju inte jobba någon annanstans. Plus att mina patienter finns ju här som jag har lärt känna under flera år. Och de vill jag ju inte lämna heller, det är ju mina liksom. Det vi gjorde var egentligen två saker. Ett, att uppgradera handledning till ordinarie verksamhet. Det ingår i ditt uppdrag som familjeläkare att generera din egen ersättare. Och sen det andra viktiga, det var att fokusera på den prestigelösa kollegiala dialogen. Och det har vi på det här 10-mötet som vi har då varje dag. Vi har från när vi började för 4 år sedan med 6 ST-läkare och målet att få 12, nu 20 ST-läkare. Utbildningscentralen är ju en vanlig hälsocentral men med fokus på att utbilda så många ST-läkare som möjligt. Dels träffas vi varje dag och då har vi ibland någon given agenda. Men annars så kommer man ju med patientfall. Och har man varit borta på någon kurs eller varit på sjukhuset och jobbat tillfälligt så försöker man också återrapportera till de andra. Varje vecka sitter man ju en timme med sin handledare också. För mig har det, tror jag, befäst mer att jag vill vara kvar som ST och sen som familjeläkare här. Funkar arbetsplatsen, arbetsmiljön, så är det nog det som de flesta vill, att det ska gå ihop med livet utanför jobbet. Och är det en arbetsbelastning som är rimlig, man känner att man gör nytta, man får göra det man känner att man vill göra. Det är svårt att inte vara kvar då, tänker jag snarare. Nu kan vi erbjuda en fast läkarkontakt till alla som har valt oss aktivt. Jag börjar få ram på mina arbetsuppgifter. Jag börjar lära känna mina patienter. Jag märker att de kommer tillbaka till mig just. Och då känner jag direkt ett ansvar gentemot. Då vill jag lära känna de här patienterna som är listad på mig. Arbetsmiljön har framförallt förändrats av känslan av hopp. Att se att det finns en framtid, ett sätt att komma vidare. Det är bättre arbetsmiljö så fler mår ju bra och folk är ju mycket bättre humör liksom. Mina kollegor som jobbar på sjukhuset säger nej, jag skulle aldrig jobba inom allmänmedicin, det är för svårt. Jag tror ändå att man börjar förstå att det är ganska avancerat svårt jobb och det måste ju då finnas förutsättningar för att göra ett bra jobb. Och nu med tanke på den bristen som finns så måste man göra någonting nu för att få fler ST-läkare. Om 10 år då kommer det liksom vara kört.